hur jag kom på att jag ville hålla tal. Därför att jag tyckte att det var viktigt. Det är viktigt att rädda assistansen. Det är viktigt att rädda LSS överlag. Och att jag hade möjligheten att kunna göra det. Tog jag tag i saken och så sa jag, här är jag. Jag vill hålla tal. Och jag fick det. Jag förberedde mig genom att skriva mitt tal. Testa det mot familj och assistenter. Söka information på STILs sida. Om vad STIL står för. Belysa lite assistans. Varför assistansen är viktig för mig. Nämna mig själv. Men det viktigaste är ju ämnet. Frågorna är ibland kanske viktigare än vad som händer just för mig personligen. Men samtidigt är jag personligen en viktig del av frågan. Om man ska hålla tal så får man vara beredd på att någonting händer. Och det får man då försöka liksom lösa problemet på plats. För mig är det att kliva utanför min trygghet väldigt mycket. Men jag gör det för en viktig sak. Så att för varje gång så blir det lite lättare. Allas röster är viktiga.